Det finns... Nu rullar vi ut den. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Här bor ju Figge Färrum, skrothandlaren. Figge Färrum har ett skrotupplag. Här finns en massa gamla grejer som man kan använda på nya sätt. Här är bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut, kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Ett bra försök, men tyvärr. För lite prylar och molioxer, mackapärer och manicker. Det blev bara ett poäng. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Du, nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Jaha. Här bor ju Figge Färrum, skrothandlaren.
Salka sprungit bort igen. Inte har du sett ma? Jo visst har jag det. Jag har han i bilen. Tack du Mulle för att du hittade en Salka, rackarns hund. Du ska få den dunk bensin för besväret. Tack ska du ha. Nu kan jag få dig iväg ännu längre. Nu rullar vi uten. Här var det då för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Jaha du lilla... och för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Här bor ju Figge Färrum, skrothandlaren. Nu har en Salka sprungit bort igen. Inte har du sett ma? Jo visst har jag det. Jag har han i bilen. Tack du Mulle för att du hittade en Salka, rackarns hund. Du ska få den dunk bensin för besväret. Tack ska du ha. Nu kan jag få dig iväg ännu längre. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Ta emot. Hej Mulle, det är Mia. Kan du förstå, nu har katten klättrat upp i trädet igen och hon kommer inte ner. Hon bara jamar, jag tror hon har svindel. Snälla rara, kom hit och hjälp mig. Ta snabbaste vägen. Kör rakt upp förbi Ferranjumborg. Figge skrote vet. Och när vägen delar sig, då svänger du till vänster. Då ses vi snart. Hej då. Jaha, då sätter vi igång. Ska vi se vad det finns för grejer på skrothögen? Ja, den där molioxen är en ventil. Den har suttit på ett jättestort krigsfartyg.
du kan inte göra... Du får lära dig lite C++. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Här är bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut, kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Finurligt funderat. 3 poäng, en klar utmanare. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Här ligger Solhem. Det är där Mia Minardi bor. Mia Minardi är hela... Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Här var det då för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Här har du. Tung bil kan väga flera ton. Och då bröt bron samman. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Mulle Mäck. Jag hoppas jag hittar hela sen banden med grejerna. Det är skickliga. Det är kompletta paketet, Batt Emil. Första som går fram. Nej men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Ska jag hjälpa dig att putta ut bilen? Eller ska du bygga mer på den? Fast den är helt komplett. Det är ju inte hela. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Jaha du. Den här backen kräver nog en annan motor.
bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen, så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Fina framgångar, 4 poäng, nästan höjdarklass. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Bensinstopp. Vi får åka hem och tanka. Kofångaren har horn, precis som kon. Mm. Nu rullar vi ut den. Titta, nu har vi fått brev. Skynda dig och öppna. Kära Mulle, en liten tur till Vallön skulle väl vara trevligt. Jag har bakat plommonkaka och jag längtar så efter att få spela dragspel för dig igen. Kom ihåg att när du kör till Vallön så kör du förbi bilutställningen och sen tar du bron över till Lön. Många kära hälsningar, Viola. Nu rullar vi ut den. Nej, men du, utan motor lär vi inte komma långt. Nu rullar vi ut den. Det var så roligt. Jag satt och körde Battle 3 på skolan. Det laggar sönder. Så lämnar ni Battle 4. Det laggar inte. Och jag ser risk med båt som trädde fint. Tung bil kan väga flera ton. Och då bröt bron samman. Jag var faktiskt lite bättre att köra med. Tjusigt bygge.
rullar vi ut den. Du, nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Ja. Där bor ju Figge Färrum, skrothandlaren. Nu har Salka sprungit bort igen. Inte har du sett mig? Jo, visst har jag det. Jag har han i bilen. Tack du Mulle för att du hittade en Salka, rackarns hund. Du ska få den dunk bensin för besväret. Tack ska du ha. Nu kan jag få dig iväg ännu längre. Titta, nu har vi fått brev. Skynda dig och öppna. Till Mulle, du är välkommen på världens största saftkalas hos Sture Stortand. Kalaset äger rum på min gård Ponderosa. Kör mot bilutställningen, men innan du kommer fram ska du svänga ner. Du kör rakt fram en bit till, sedan är det första avtagsvägen. Sture Stortand. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Hörru Mulle. Nej men se. Nej men vad kul. Figge har varit här och lämnat. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Yes, jag gott att tuta bitches. Yes. Shit. Varför med filmer och skit ju? Här har Sture Stortand ställt till med saftkalas. Hallonsaft, blåbärssaft, jordgubbssaft och svartvinbärssaft. Här ska alla kunna dricka sig otörstiga. Mulle, vi har ett problem. Vi har slut på saft. Kan du hämta mer? Ja, jag kan ju försöka hjälpa till. Det var inget jag kom på minsta lilla. Vad blir det då? Natt. Jag tror att han sitter i sitt rum där, så det är först tydligt. Här är Gaston Garçons saftfabrik. Gaston Garçon.
bensinstopp. Vi får åka hem och tanka. Lägg till arkiv. Möllebil.so. Klart förstått. Rulla ut och rulla på. Men Mount Öden med Bertil Kronen. Bär om det till ISO-filen så skickar jag och så där. Här har Sture Stortand ställt till med saftkalas. Hallonsaft, blåbärssaft, jordgubbssaft och svartvinbärssaft. Här ska alla kunna dricka sig otörstiga. Mulle, vi har ett problem. Vi har slut på saft. Kan du hämta mer? Ja, jag kan ju försöka hjälpa till. Scratching my head, mate. Ser man på? En grunka? Den kan man bygga något av. Och för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Ja, nu är det slut på bensinen. Det är bara att vända om. Jaha, ja. Nu är det dags att sätta fart med bilbyggandet. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Yes. Men du kan inte göra... Haha, jag kan bygga hus. Det... Ja, men jag fick inte det att funka. Jag vill inte bränna skit. Jag får fixa det sen. Klart förstått. Rulla ut och rulla på. Tänk att tanken fattades. Klart förstått. Rulla ut och rulla på. Håll koll på hunden. Nu rullar vi ut den. Bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Finurligt funderat. 3 poäng, en klar utmanare. Alltså det
that resolution though. Gaston Garçons saftfabrik. Gaston Garçon. Han har både hotell och saftfabrik. Här är saftfabriken. Ett härligt ställe. Monsieur Stuart Stortand, han har saftkalas i sin trädgård, men saften är slut. Kan du köra dit med mer saft än tror du? Ja, det var nog värre det. Jag har inget att frakta saften i. Oh shit. Det ska bli ett stort hus. Klart nu, förstått. Rulla ut och rulla på. Ringer. Titta. Nu har vi fått brev. Skynda dig och öppna. Till alla bilbyggare. Vill du veta hur snabb din bil är? Vill du veta hur bra förare du är? Kom då till Braxtorp Ring. Blåvattnets snabba racerbana. Snabba bilar och skickliga förare kan få medalj, men då gäller det att kunna köra så fort så det ryker. När du kommer ut från gården, håll till vänster hela tiden, men glöm inte biljetten till färjan. Utmana dig själv på Braxtorp Ring. Jävlar. En bil. Nej, jag får bygga bil. Nu ska vi fan bygga bil. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Vrida och vända, fundera. Då var det bara att börja bygga då. Bilgrejer hittar du på skrothögen. Gå ut genom den lilla dörren med fönster i så kommer du ut till skrothögen. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Tung bil kan väga fler. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Hörru! Nej men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Nu får det inte plats. Nu rullar vi ut den.
Snyggt byggt. Räsig kärra. Den här delen. Men du kan inte göra något. Nu rullar vi ut den. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Yes. Jaha du. Den här backen kräver nog en annan motor. Yes. Yes. Det funkar. Jag har börjat bygga bilar. Jag ska fan köpa skivan. Men det kanske finns precis sagt. Solhem. Det är där Mia Minardi bor. Åh, vad bra att du kom, Mulle. Lisa har klättrat upp i trädet igen och hon vågar inte komma ner. Snälla du, hjälp mig att få ner henne. Jajamensan, inte är det något problem. Tack snälla, Mulle, för hjälpen. Du kanske har användning för den här biljetten till färjan. Jag har ändå inte tid att åka någonstans. Det är typ V8. Man tackar, man tackar. Hej Mulle. Det är Doris. Doris Digital. Nu har jag laddat ner ett nytt spel från internet. Om du sätter fart så kan du komma hit och spela så att det virvlar i cyberspace. Du vet var jag bor, va? Du kör som om du skulle till bilutställningen, men innan du kommer dit då svänger du ner på avtagsvägen och sen är det bara rakt fram. Kom snart och hälsa på, jag är så spelsugen. Hej så länge. Hur vet jag hur bilen funkar då? Oh, men, snyggt byggt! Vadå, säger han att den funkar då? Fräsig kärra! Säger han att den funkar då? Den här delen... Jo, man... Jag tror att jag har alla delar som behövs. Man... Ja, nu rullar jag. Jaha, ja. Nu är det dags att sätta fart med bilbyggandet. Vad? Nej, vad är det? Jag sitter och spelar med en mäck. Snyggt byggt! Klart för start! Rulla ut och rulla på! Den slukar bensin. Det är V8 tror jag. Går det 80? Jag åkte till de här kossorna och då fick jag bensinstopp. Och jag fick bensinstopp dit. Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. För lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Ja. Ja, men
roliga grejer. Nej, men det var ju billigt på bensinflaskan. Varför kostar det typ bensinflaskan? Ja, det här går ju bra. Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. Ah, crap. Där ligger raserbanan, Brackstorpling. Där kan du testa hur snabb bilen är. Du törs. Jaha, soppatorsk som man brukar säga när bränslet tagit slut. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Vi kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Jag står på samma ställe hela tiden. Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. Har du V8? Nej, du kanske har V12. Kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Hör! Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. På bil. Jag kommer inte alls gå sönder. Ja, hej. Mulle, det är Ludde det här. Ludde Lab. Det var ju ett tag sedan sist du var här. Kan du inte helt enkelt lyfta på häcken din och komma hit så vi kan sitta ner och resonera om gamla och nya tider ett slag? Ett poäng. Ja, jag bor ju kvar här i bergen. Tycker om luften. Ja, för lite prylat min bil. Och bra för hundarna är det ju. De kan ju springa fritt. Så kör upp mot labbergen, då kommer du rätt. Och säger vi så då. Det är så svårt att köra den bilen. Skynd i vägkanten, så är det inte stannat. Ja, beroende. Och nu rullar vi ut den.
glider runt i 50 med min lilla moppe. Tröga jätter, de flyttar inte på sig förrän man använder megafon. Vi kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Ja, för då fan jag. Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. Träd i vägen. Ja, men vad, det är ju träd mitt i vägen. Jag kommer ju inte fram. Ja, fort var det gjort. Men vad är det där? Precis vad jag behöver. Jaha, soppatorsk som man brukar säga när bränslet tagit slut. Hjulen, nu rullar vi ut den. Oj, stånk och stön. Men upp för backarna kom du. Backkörarmedaljen är din. Ludde Labb, han med hundan. Han bor här uppe i bergen, han. Ludde Labb är en riktig äventyrare. Han har rest över hela världen. Nu för tiden föder han upp hundar och berättar historier om platser långt bort. En kväll, när Ludde hade berättat om när han var i Alaska och grävde guld, fick Mulle vagnen som Ludde haft allt guldet i.
vi köra igång då? Allt du behöver ligger ute på skrothögen. Gå ut genom dörren med fönster i. Nu rullar vi ut den. Här är bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut, kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Finurligt funderat. 3 poäng, en klar utmanare. Vi kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Tjoff, där sitter någon fast i leran. Vi måste nog hjälpa till. Hallå, hjälp! Jag sitter fast i leran. Så där ja. Dagens goda gärning. Och titta där. Den kan nog komma till nytta. Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Hörru! Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Nu får det inte plats en grej till i verkstaden. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut.
vrida och vända, fundera och fixa. Till slut har man hittat på något nytt med gamla grejer. Det är fullt i verkstaden. Nu rullar vi ut den. Batteriet fattas. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Tung bil kan väga flera ton. Och då bröt bron samman. Tjusigt bygge. Nu rullar vi ut den. Kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. Aj, träd i vägen. Ja, men det är ju träd mitt i vägen, jag kommer ju inte fram. Ja, fort var det gjort. Men, vad är det där? Precis vad jag behöver. Bensinstopp. Vi får åka hem och tanka. Ska vi köra igång då? Allt du behöver ligger ute på skrothögen. Gå ut genom dörren med fönster i. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Men du kan inte göra något med den här just nu. Nu rullar vi ut den. Vad synd. Ingen post. Ska vi köra igång då? Allt
du behöver ligger ute på skrothögen. Gå ut genom dörren med fönster i. Nu rullar vi ut den. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Här är bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut, kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Jaha, det blir 2 poäng. Vill du ha fler poäng för allt lov att sätta på fler grejer? Nu rullar vi ut den. Nu rullar vi ut den. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Snyggt. Nu rullar vi ut den. Nu rullar vi ut den. Nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Jaha, du lilla Salka. Du har kommit vilse igen. Då kör vi hem dig till Figge. Figge Färrum, skrothandlaren. Nu har Salka sprungit bort igen. Inte har du sett mig? Jo, visst har jag det. Jag har han i bilen. Tack du Mulle för att du hittade en Salka, rackans hund. Du ska få den dunk bensin för besväret. Tack ska du ha. Nu kan jag få dig iväg ännu längre. Vi kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Tjoff, där sitter någon fast i leran. Vi måste nog hjälpa till. Hallå, hjälp! Jag sitter fast i leran.
goda gärning. Och titta där. Den kan nog komma till nytta. Ser man på? En grunka? Den kan man bygga något av. Utan lyktor blir det svart i natten och du ser inte var du ska köra. Ja, den här delen kan... Klart för start. Rulla ut och rulla på. Den här delen. Nu rullar vi ut den. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Hörru Mulle! Nej men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Den här delen kan du inte göra något med just nu. Men du kan inte göra något med den här just nu. Den här delen går inte att sätta fast någonstans. Välj vilken, vad ska bilen heta? Klart för start. Rulla ut och rulla på. Ska vi köra igång då? Allt du behöver ligger ute på skrothögen. Gå ut genom dörren med fönster i. Nu rullar vi ut den. Kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din.
körarmedaljen. Varsågod. Jo du, nu är vi jättelångt bort. Den enda som bor här är Doris Digital. Men hon känner sig inte ensam för det, för hon är inkopplad på cyberspace hon. Doris Digital är datakonsult. Hon bor långt bortom bergen. Doris vet allt om datorer. När hon och Mulle träffas spelar de dataspel tillsammans. När Doris och Mulle spelat färdigt fick han en raketmotor av henne. Ja, nu är det slut på bensinen. Det är bara att vända om. Du kan inte göra något med den här. Oho, snacka om snitt. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Jaha, du lilla Salka. Du har kommit vilse igen. Då kör vi hem dig till Figge. Här bor ju Figge Färrum. Skrothandlaren. Nu har Salka sprungit bort igen. Inte har du sett mig. Jo visst har jag det. Jag har han i bilen. Tack du Mulle för att du hittade en Salka. Rackarns hund. Du ska få den dunk bensin för besväret. Tack ska du ha. Nu kan jag få dig iväg ännu längre. Bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut, kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Jaha, det blir 2 poäng. Vill du ha fler poäng för allt lov att sätta på fler grejer. Jaha, ja. Nu är det. Klicka här. Klicka här om du vill ta bort den här bilden. Och vill du sluta spela? Klicka här. Här klickar du om du vill titta på diplom. Vill du skrota bilen så klicka här. Här har Sture Stortand ställt till med saftkalas. Hallonsaft.
har du säkert. Här är Gaston Garçons saftfabrik. Gaston Garçon. Inte jag heller. Ja, nu är det slut på bensinen. Det är bara att vända om. Alltså, wow. Ja, Mulle Mix. Alltså, varför? Ja, klart. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Nu rullar vi ut den. Du, nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Det står inte. Jaha, du lilla salka. Du har kommit vilse igen. Här bor ju Figge Färrum, skrothandlaren. Vad får du för den? Nu har Salka sprungit bort igen. Inte har du sett man. Glöm inte att låta Peter. Jo visst har jag det. Jag har han i bilen. Tack du Mulle för att du hittade en Salka. Nu laddar du upp det på YouTube. Rackans hund. Du ska få den dunk bensin för besvär. Ja, du måste prata sig P12, okej? Nice. Tack ska du ha. Nu kan jag få det iväg ännu jag längre. Jag, eller jag spelade det spelet också väldigt mycket när jag var liten. Ja, Isak. Jag har typ haft en quest och sen så hade jag inte en quest. Ja, jag vet. Här har Sture Stortan ställt till med saftkalas. Hallonsaft, blåbär. Sture Stortan. Sotan sa han väl. Nej, han sa Sotan. Jaha, okej då. Alltså man har tagit upp. Här är Gaston Garçons saftfabrik. Gaston Garçon. Han har både hotell och saftfabrik. Här är saftfabriken. Ett härligt ställe. Monsieur Stuart Stortand, han har saftkalas i sin trädgård, men saften är slut. Kan du köra lite mer saften, tror du? Ja, det var nog värre det. Jag har inget att frakta saften i. Jag måste kissa. This guy is a toast, and that guy is a toast, and you're a toast, and everybody's toast. Toast. Carson, are you doing toast? Nice. Nice. Jaha, då sätter vi igång. Ska vi se vad det finns för grejer på skrothögen? Okej. Okay. Oho, snacka om snitt. Wow, den blir ser snyggt ut. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Nej. Okej, det tror jag. Du måste ha bättre ljud. På den där krulliga vägen. Den där. Nej du, nu måste du ha bättre ljud här. Gullegubben sa jag faktiskt. Oh my god, han har också mer konsiler. Du är seriös. Jag finns eller? Oh darn mate. Rulla på, rulla i. Ja, det här måste vara jättebra ljud. Det går lite sent. Vi kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. Två.
det man får. En grunka. Den kan man bygga något av. Tjoff, där sitter någon fast i leran. Vi måste nog hjälpa till. Hallå, jag tror du får ett rep. Hjälp! Jag sitter fast i leran. Ja. Nej, motorn orkar inte. Det fattas hästkrafter. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Tjena, Moa. Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Wow. Nu är verkstaden små. Snyggt byggt. Fräsig kärr. Eller säljer de typ till USA med. Nej, det är typ danskt eller något med. Eller jag har ingen aning. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Nej, det är skit. Okej, det är jättefint. Alltså, jag kan inte få en enda lighting på halva däcket. Den här delen. Den här delen går inte att sätta fast någonstans nu. Nu rullar vi ut den. Tänk att tanken fatt. Ja, vad liten tank det är. Den här delen går inte att... Inte fast elak, men den här bilen är faktiskt skitkul. Ja, den här delen. Mm. Nu rullar vi ut. Sture Stortand ställt till med saftkalas. Hallonsaft. Ja, nu är det slut på bensinen. Det är bara att vända om.
jag kan batteriet se det. Batteriet fattas. Nu rullar vi ut den. Bensin, jag spelar Mulle med. Okej. Ska vi googla på det? Här är Gaston Garçons saftfabrik. Gaston Garçon. Han har både hotell och saftfabrik. Här är saftfabriken. Ett härligt ställe. Monsieur Sture Stortand, han har saftkalas i sin trädgård. Ja, men så, saften är slut. Kan du köra dit med mer saften, tror du? Ja, det var nog värre det. Jag har inget att frakta saften i. Det är ju lätt där. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Ja, det här ser ju inte så illa ut. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Bensinstopp. Vi får åka hem och tanka. Ja. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Vad är det?
Nej. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Men du kan inte göra något med den. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Ja, den här delen kan du inte göra något med just nu. Voila, voila. This is fight night. Klart förstått. Var det med fight? Rulla ut och rulla på. Det är inte bra gick. Vad är fight night för något? Fight night. Kolla på den skiten. Kolla på början. Du men kolla på början när han går in. Oj, oj, oj. Stångkostern. Men uppför backarna kom du. Backkörarmedaljen är din. Ser man på? En grönka? Den kan man bygga något av. Kossan liksom... Oh, ja. Kolla Fight Night och början när han går in där. Och liksom var det med de tjejerna? Aj, aj, aj. Träd i vägen. Ja, men vad? Det är ju träd mitt i vägen. Jag kommer ju inte fram. Ja, fort var det gjort. Men vad är det där? Precis vad jag behöver. Jaha, du lilla salt. Vi kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. Ser man på? En grunka? Den kan man bygga något av. Va? Hallå? Jag orkar inte. Jag orkar inte. Vadå match? Jag vill inte. Jag vill inte.
Tjoff, där sitter någon fast i leran. Vi måste nog hjälpa till. Men liksom, hallå, hjälp! Jag sitter fast i leran. Tung bil kan väga flera ton. Och då bröt bron samman. Tröga jätter, de flyttar inte på sig förrän man använder megafon. Jaha, ja. Nu är det dags att sätta fart med bilbyggandet. Vadå? Ja, den här delen kan du inte göra. Nej, jag vill inte. Nej, jag vill inte. Ska du gå? Nej. Jag vill inte med. Nej. Ja, det här ser ju inte så illa ut. Nu rullar vi ut den. Batteriet fattas. Det är därför vi inte kommer någonstans. Batteriet... Nej. Hövvaligen, hyggklart för start. Rulla ut och rulla på. Jag kan inte göra det. Jag vill inte. Men... Nej, det är chill. Jag får gratis kolla hos min pizzeria. Jag vill inte. Så det är därför du ska dit. Men nej. Vill inte. Varför? Nej. Jag vet inte för jag är. När börjar jag? Tung bil kan väga. Det är skitkort tid. Vi kommer inte hinna dit på en halvtimme. Jag har inte ens på mina byxor. Nej. Jag vill inte. Tänk inte kolla på din bil om jag ska följa med. Så jag kollar på den. Det är skitful. Det finns ju inget säte. Nu rullar vi ut den. Nej, så du ska dit för att Sia ska spela. Så sjukt tråkigt. Snett kom vi. Ja, vi hade ju ingen ratt. Va? Ska vi köra igång då? Vi kastar saker. Allt på du dem. Behöver ligger ute på skrothögen. Gå ut genom dörren med snett. Fönster i. Nej, jag har inte mitt bil.
ska inte med. Skriv Daniel kan inte, men jag kan. Alltså, jag menar ju du. Då var får. Det bara att börja. Nej! Bilgrejer hittade du på skrothögen. Gå ut genom den lilla men dörren med fönster i så kommer du ut i Skriv nej bara. Jo. Du, typ hans mormor och morfar kommer vara där. Skitfinsamt. Vrida och vända, fundera och fixa. Till slut har man hittat på honom. Kan vi inte typ av vara normala på honom och sitta inomhus och spela tv-spel? Nej! Nej! Nej, jag vill inte! Men, ja, varför? Stopp och belägg. Nu är det fullt i verkstad. Men jag vill inte. Nej. Nej. Varför vill Oho, du? Oho, snacka om snitt. Varför vill Ser du gå? Ut. Klart förstått. Rulla ja, ut och exakt, rulla ha. På. Nej. Vill inte. Det är tråkigt. Nej. Ja. Du, nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Nej, en jycke vid kanten. Det är väldigt, väldigt. Nej. Nej. Ja, exakt. Haha. Då kan vi se. Aldrig. Okay. Nice. Jag vet inte. Kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Tjoff, där sitter någon fast i leran. Vi måste nog hjälpa till. Hallå, ge... Ser man på? En grunka. Den kan man bygga något av. Lång och låg. Mojänger och molioxer. Oho. Ska ladda ner det. Va? Jag bryr mig inte fan. Den. Jag räcker det här noben ju. HS. Först la jag Lord Your Access när jag typ var på 8 HP. Sen lägger jag Elixtrasen när jag var på 5 HP.
det ska egentligen komma ut imorgon, men jag kan ladda ner idag. Den här delen går inte att sätta fast någonstans nu. Va? Klockan ja, är 10. Här. Ja. Aha. Säg du den. Jag vet inte vad du säger för du låter. Fräsig kärra. Stäng inte dörren. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Nu rullar vi ut den. Ska jag börja ladda ner idag eller? Batteriet fattas. Jaha, då sätter vi igång. Ska vi se vad det finns för grejer. Ska jag hjälpa dig att putta ut bilen? Nu rullar vi ut den. Här är bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen. Så kanske du vinner medalj. Den där saken som kom och ställ ut, kom och ställ ut. Alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Jag kom sa och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Fina framgångar, 4 poäng. Nästan höjdarklass. Du måste lista ut själv med din fantasi, lille pyk. Jag frågade ut Odys. Aj, aj, aj. Träd i vägen. Ja, men vad? Det är ju träd mitt i vägen. Jag kommer ju inte fram. Svettig ut. Ja, fort var det gjort. Men, vad är det där? Precis vad jag behöver. Lilla Molle. Wow, han hade duplicate och sen hade han den där saken och då fick han duplicate igen. Han hade mad scientist. Mad scientist. Jag går inte lär ladda flera ton. Och då bröt bron samman. Här ligger Solhem. Det är där Mia Minardi bor. Ja, jag hjälpte Mia att ta ner katten hennes ur trädet. Hon blev ju jätteglad. Jag undrar om hon är lite förtjust i mig. En hund. Ja, Ludde är väl en hund. Det är det ju.
Salka. Oj, oj, oj. Stångkostern. Men upp för backarna kom du. Backkörarmedaljen är din. Tröga jätter, de flyttar inte på sig förrän man använder megafon. Tröga jätter, de flyttar inte på sig förrän man använder megafon. Ludde Labb, han med hundan, han bor här uppe i bergen han. Ludde och jag, vi brukar träffas och berätta historier för varann vi. Vi kom igenom geggan. Det var en bra bil du byggt. Geggkörarmedaljen är din. Tjoff, där sitter någon fast i leran. Vi måste nog hjälpa till. Hallå, hjälp! Jag sitter fast i leran. Motorn orkar inte. Det fattas hästkrafter. Ser man på? En grunka. Ja. Den kan man bygga något av. Du klickar. Okej. När ska du googla det? Ja. Nu rullar vi ut den. Hjulen är på. Nu kan vi putta ut den ur verkstaden. Nu rullar vi ut den.
ska den här delen gå inte att sätta. Och klart för start. Rulla ut och rulla på. Sture Stortan ställt till med saftkalas. Hallonsaft, blåbärssaft, jordgubbssaft och svartvinbärssaft. Här ska alla kunna dricka sig otörstiga. Mulle, vi har ett problem. Vi har slut på saft. Kan du hämta mer? Ja, jag kan ju försöka hjälpa till. Om jag ska vara ärlig så var det jag som spamkollade den. Är du säker? Här är Gaston Garçons saftfabrik. Nej, det är det inte. Gaston Garçon. Han har både hotell och saftfabrik. Här är saftfabriken. Ett härligt ställe. Monsieur Sture Stortand, han har saftkalas i sin trädgård, men saften är slut. Kan du köra lite mer saften, tror du? Ja, det var nog värre det. Jag har inget att frakta saften i. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Hör! Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Nej. Ja. Julen. Nej. Nu är verkstaden smockfull. Sen är jag fortfarande på 301 plus. Men du kan inte göra något. Ja. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Jag har ingen aning, gullet. Men du kan inte göra något. Den här delen går inte att sätta fast någonstans. Ser att det är internet memes i det där spelet. Vad heter det nu? Borderlands. Så kan det vara, ja. Jara. Så kan det rulla. Infernal.
ut och rulla på. Det var en lätt bil. Den klarar till och med skruttiga broar. Du har förtjänat lättbilmedaljen. Här är Vallön. Där bor vi Ola Wallmark. Hon som är en sån rackare på dragspel. I Violas handelsträdgård finns det jordgubbar, svarta vinbär, sallad och en massa annat. Jag odlar allt som är gott och nyttigt, brukar hon säga. Viola brukar sitta bland sina blommor och spela dragspel när Mulle kommer och hälsa på. Ibland så får Mulle någon gammal molijok som hon har liggande. Den här gången fick Mulle en tank som Viola haft vatten till odlingarna i. Nice, är du nöjd med den där bilen? Eller ska du sätta på något mer? Nu rullar vi ut den. Om man hade en tuta kunde man skrämma bort. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Ja, klart för start. Rulla ut och rulla på. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Hörru Mulle. Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Okej. Så får du se. Rullskridskor. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Snyggt byggt. Rullskridskor. Tror jag man kan ha som hjul. Nej, jag bara chansar. Rulla ut och rulla på. Jag har lagt ner hela 0,1% av Borderlands. Men där är gullet. Här har Sture Stortand ställt till med saftkalas. Alltså låter seriöst min... Låter
väl just min röst som du gör i den här videon som Eddie har. Ja, jag hör inte min röst så. Ja. Här är Gaston Garçons saftfabrik. Monsieur Stjur Stortand, han har saftkalas i sin trädgård, men saften är slut. Kan du köra dit med mer saften, tror du? Jo, men visst, jag fixar saftfrakten. Nå, très bien. Nu kör du bara rakt fram, över bron, och sen är det bara att hålla till öger, tror du, hela tiden. Då kommer du till saftkalaset. Ponderosa heter gården, som du vet. Uppfattat. Vad är det med här, bitchen, ha? Så kan suka din penisstångel. Jag vet faktiskt vilken bro du menar, för jag såg det förut när jag kollade på din sak. Vet du, det åker ingenting under. Och här har Sture Stortand ställt till med saftkalas. Tackar, tackar. Mera saft och kalaset kan fortsätta. Som tack för hjälpen får du min gamla mjölkhämtare. Men så bra. Den kommer nog väl till pass. Jaha, ja. Nu är det dags att sätta fart med... Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Mm, men du kan inte... Ah, shit, det lag. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Nu rullar vi ut den. Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. You face det blir nog bra access. På sitt eget sätt. Det blir nog bra på sitt eget sätt. Kom och ta mig till havet. Mm, men du... Den här delen går inte att sätta fast någonstans. Nu rullar vi ut den. Oh my god, look at her. Nu kommer visst Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Jag kan inte fatta vad som är för dig. Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Jaha, ja. Nu är det dags att sätta fart med bilbyggandet. Okej, förlåt. Nu rullar vi ut den. Thank you.
stångkostern. Men upp för backarna kom du. Backkörarmedaljen är din. Aj, träd i vägen. Ja, men vad, det är ju träd mitt i vägen, jag kommer ju inte fram. In här ligger havet. Havet och horisonten, härligt. I stranden kan man hitta spännande saker. En ratt som sitter på en segelbåt, till exempel. Den. Kan Mulle använda. Okej, kan som var förlätt nu, tror jag får. Någon gång. Va? Aha. Vägen! In här ligger havet. Havet och horisonten. Härligt. Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Då var det bara att börja bygga då. Bilgrejer hittar du på skrothögen. Gå ut genom den lilla dörren med fönster i så kommer du ut till skrothögen. Tjusigt bygge. Jadå. Det är fullt i verkstaden. Mojänger och molejoxer, mackapärer och megafixer. Allt kan man använda på nya sätt. Hövaligen, hyggligt bygge. Hövaligen, hyggligt bygge. Ja, den här. Vrida och vända, fundera och fixa. Till slut har man hittat på något nytt med gamla grunker. Stopp och belägg. Nu ska vi köra igång då. Allt du behöver ligger ute på skrothögen. Jag har ett helt gulddäck. Ja, jag har haft det förut med mig, men nu är jag till Warlock. Vad? Det finns ju inget säte. Det finns ju inget säte. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Klart för start. Rulla ut och rulla på.
rulla på halvhundra. Jag måste duscha snart. Stångkostern, men upp för backarna kom du. Backkörarmedaljen är din. Tröga jätter, de flyttar inte på sig förrän man använder. Som jag bryr mig. Okay. Det funkar om man vill. Låt oss... Jaha, då sätter vi igång. Mm. Nice. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Här är bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut, kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Fantastiskt fint. 5 poäng, högsta betyg. En vinnare! Jaha, då sätter vi igång. Ska vi se vad det finns för grejer? Välj, vad ska bilen heta? I'm ready. I'm not ready. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Vill du... Glöm inte att montera batteriet. Utan batteri kan inte motorn starta. Batteri kan sitta bak eller...